Ostholt och jag har med mig hästen Reality, den så kallade Facebook-hästen. Och vi tycker det är jättekul att vara här ikväll och vi hoppas vi får hela publiken med oss och jubla på och skrik och tjoa och tjena, så gör vi så gott vi kan. Kom här igen med Sara Algotsson, vi ska få allt stöd i det här med Facebook. Det här med Facebook-hästen, Facebook hjälpte henne att behålla den hästen som höll på att försvinna. Hästen hon redde OS på, hennes framtidsstjärna som rider här. Sara Sjöberg-Vik som hjälper henne som hästägare. Vi håller tummarna för Sverige. Silver-Sara är idag. Är ni med? Nu hjälper vi henne, nu bär vi henne. Sverige ligger i täten och nu är det bara att öka Sara. Ge allt du har. Sverige håller inte mot skattning. Sverige har ett helt lag idag. Hon var i Stuttgart förra veckan och tränade, så hon vet hur det handlar om. Och herregud vad hon fattar. Vilket tempo! Det är ett av de andra sättet vi ska ha. Hon är så bra! Ja då, flyger genom hålet. Gillade hon. Ja, det är ett svårt hinder. Det finns inte tillstymmelse till någon form av att hålla igen, utan full fart fram. Läktar inga problem, och fort på skolan. Fixar den här. Den tar så mycket mark, den flätten flyger fram. Då är det till. Ja, det är inga problem. Nu kommer hon bort till spetsen. Nu ska vi se, ska det gå? Ja, ja då! Och nu hjälper vi henne. Ja, nu är det lyfter, nu ska vi ge dem de sista hinderna. Vatten in ett, inga problem. Här är det till. Ja då! Då måste öka. Hon måste öka. Ja, det är inga problem. Ja, vi hade behövt ha en återrunda. Det är tydligt kvar. Det var ändå en gifta tid och det blir bästa till sina barn. Det är bra, bra. Och det är det som går. Tack så mycket.